Ja, fin borre på. Ja. Riktigt fin. Det är en halv kilos mora, ja. Ja. Kanske prata större till och med. Oj, ja, riktigt fin borre. Oj, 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 oj. Riktigt fin borre. Inte under repet. Oh, yes. Oh, vad fin. Aj, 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 andra fina borren. Jag tror den här är ett snäpp större. Faktiskt. Jag lägger den där istället. Fin borra. En fin, fin. Den satt perfekt. Kolla. Oj, oj. Riktigt fin. Ja.